er och välkommen tillbaka till en ny gravidvideo. Jag är ju inte gravid längre som ni säkert ser. Svea som hon heter kom ju en månad för tidigt. Förlossningen var, idag är det den 20:e hemma hos mig. Och förlossningen var beräknad den 23:e. Så att egentligen så skulle hon inte ens varit född nu. Det är jätteskumt att tänka sådär. Men jag la ju precis upp min förlossningsberättelse på kanalen. Jag fick en del frågor under den videon som jag nu tänkte att jag skulle svara på. Första frågan. Hur många barn vill ni ha? Den första tanken som slår mig är 4 barn. Sen vet jag inte. Oscar har bestämt sig för 4 barn i alla fall. Så att, 4 kanske. Vem är Selmas och Sveas gudmor och gudfar? Selmas gudmor är min bästa kompis Maria och Selmas gudfar är Oskars storebror. Sveas har vi inga än, men vi kommer bestämma det till hennes dop, och ja, det kommer bli dop för Svea också. Är ni nöjda med era nya syskonbarn? Kan man få en recension kanske? En kort recension. Vi är supernöjda med den, verkligen. Alltså, det vi gillar mest är för att vi bor på landet med grusiga, dryga, guppiga vägar. Däcken är så jäkla mjuka och bra, så att det är riktigt bra här ute på landet skulle jag säga. Och den är säkert jättebra i stan också, men specifikt jättebra på landet. Hon är så himla stark i nacken. Alltså redan nu så lyfter hon ju sitt huvud och tittar upp på mig så här, och sen bara dunk. Selmas nacke var ju helt bara ingen styrka alls i den. Vilka rum ska tjejerna bo i när de blir äldre? Har ni tillräckligt många rum för att de ska få egna rum? Alltså vi har ju i princip 2 rum som kan vara rum. Ett litet rum som Selma har nu. Och sen har vi mitt sminkrum, arbetsrum, som är mycket större. Tanken är väl att Selma kommer flytta in i mitt sminkrum när hon vill ha ett större rum. Och Svea kommer få ha det lilla rummet tills de blir lite äldre. Och då kommer vi förmodligen att bygga om så att de får 2 olika stora rum. Och om vi ska ha fler barn så har jag ingen aning om hur vi ska göra. Då får vi helt enkelt ta och bygga ut eller göra vårt vardagsrum till 2 rum eller någonting. För vardagsrummet är jättestort. Filmade du någonting ifrån förlossningen eller gick allt bara för fort för att ta fram kameran? Jag kände någonstans där att jag kommer inte filma den här gången. Jag kände att jag ville vara där i stunden. Och ja, allt gick väldigt fort. Annars hade jag nog kanske filmat lite filmsnuttar i alla fall. Men det gick väldigt fort. Det var mycket barnmorskor i rummet hela tiden. Jag tror inte jag var ensam en enda gång. Och jag kände inte att det riktigt är okej att filma dem på deras arbetsplats. Och det är svårt i den smärtan att ta fram kameran och filma. Och jag hade inte riktigt gjort upp med Oscar att han skulle göra det. Eftersom att det gick så fort. Så att största anledningen till att jag inte filmade var det gick för fort och jag kände inte riktigt att det passade. Sen vi tog en del bilder, privata bilder och mycket bilder som jag la upp på Instastory innan och efter. Och så, och det kommer vi göra fotoalbum av. Och jag vill passa på att tipsa er om en sak. Ni vet ju att jag älskar fotoböcker. Jag har beställt flera stycken och kommer fortsätta att spara fotoböcker som en hel serie typ. Men just nu i Libro-klubben så kan man samla blöjkoder. Alltså i blöjpaketen, Libros blöjor, så finns det koder. Och man registrerar dem på sin sida i Libro-klubben så får man poäng. Och för de här poängen så kan man då köpa en fotobok. Jag har inte beställt min fotobok än för jag tänkte att jag skulle spara lite mer bilder på Svea. Typ första gången hon ler, första gången hon kryper, första gången hon äter mat, första gången hon tar sitt steg och sådär. Och sen göra en fotobok. Men jag ville bara tipsa er om det. Och sen finns det ju massa annat man kan lösa in sina blöjkoder med. Det finns ju hur mycket olika saker som helst. Och sen i Libro-klubben så kan man också lägga upp eller ladda upp och spara bilder. Och sen när man känner för det så kan man då bara klicka och beställa hem en fotobok med de bilderna som man har laddat upp. Ska Selma och Svea gå på dagis och hur ska ni göra då? Det är väldigt många som undrar hur vi ska göra med dagis och sådär.
För det verkar som att väldigt många tror att vi bor mitt ute i skogen och har typ 100 mil till skola och dagis. Men som jag har sagt tidigare, vi har typ 2,5 kilometer till närmaste skola och dagis, så att det är inte alls långt. Men vi kommer vänta med att låta Selma börja på dagis. Vi känner inte att vi är redo att låta henne börja någon ett. Vi vill ha henne hemma längre och vi har ju möjligheten till det eftersom att vi jobbar hemma. Och att jag och Oskar B2 är hemma. Ja, så att de kommer vara hemma längre och vi får väl se sen hur det blir med Svea. Om du skulle bli gravid igen, skulle du behålla barnet? Om jag skulle av någon anledning råka bli gravid igen, då skulle vi behålla barnet. Just nu så vill vi inte ha fler barn. Eller jo, vi vill ha fler barn, men inte just nu. Vi vill gärna ha, som sagt, eller sa jag det? Vi vill ju ha 4 barn. Vi har 2 tajta barn nu i åldrarna. Det är 11 månader mellan dem. Och vi skulle kunna tänka oss att ha 2 tajta barn igen. Men att vi då kanske väntar 3-4 år eller någonting. Skulle ni säga att Selma är mammagris eller pappagris? Hon är bägge delar. Hon kommer nog till oss för olika saker. Alltså när hon vill busa och leka och sådär, då går hon i princip till Oskar. Och när hon vill mysa och gosa och är trött och är lite ledsen, då kommer hon till mig och liksom gosar ner sig. Jag såg att det stod en baby sense 7 i ert sovrum. Är själv gravid och ska ha barn när som helst nu. Funderar på att köpa den men har svårt att hitta recensioner om den. Vad tycker ni? Baby sense 7, det är ju en sån här liten ditt andningsalarm som man kan lägga under madrassen, tror jag. Jag har inte hunnit kolla på den faktiskt. Tanken var, för att när Selma var bebis så var jag så fruktansvärt rädd. Alltså det var min största rädsla. Och jag sov ju så sjukt dåligt om nätterna på grund av att jag trodde att Selma skulle dö i sömnen. Att hon skulle sluta andas. Så att jag vaknade flera gånger och tittade på Selma om hon andades i princip. Och då var det ett företag som... Du rapade på mig här. Det var ett företag som skickade den till mig. Och jag tänkte såhär, gud vad bra. För att alltså, när jag fick den, så nu har jag ändå börjat känna mig så säker med Selma. Även fast jag kollat till henne då och då om nätterna. Om jag inte har hört henne liksom på hela natten. Jag är fortfarande rädd att det ska hända någonting. Men jag känner ju så här, den mest riskabla tiden är över. Det är ju upp till typ 3-4 månader. Där plötsligt spädbarnsdöd är som vanligast, eller vad man säger. Då tänkte jag så här, ja, då kommer jag kunna ha den här till Svea. Men hon sover inte i sin egen säng. Alltså hon har sån stort närhetsbehov. Hon vill i princip ligga så här hela tiden. Och hon vill ligga nära oss på nätterna. Så att just nu så kan vi inte ha det. Så att jag vet inte. Vi har inte ens testat det där andningsalarmet, men... Jag kan tänka mig att den är till väldigt stor... Alltså är man rädd att det ska hända någonting, så är nog ett andningsalarm jättebra. Så att man kan slappna av lite när man sover. Tror du det var lättare att föda Svea eftersom att hon var mindre än Selma på grund av att hon föddes för tidigt? Jag tror att det kan vara en av anledningarna. För det första var hon mindre. Och sen har ju fött barn ganska så nyligen. Det var ju bara 11 månader sedan. Så att jag tror att kroppen var... redo, tror jag. Jag tror att det handlar om de 2 sakerna tillsammans. Hur reagerade Selma när hon för första gången fick träffa Svea? Det var ju på BB. Så kom hon dit och hon gick ju fram till henne och tyckte det var jättespännande. Vi har en liten videosnutt här som jag kan visa er. Hoppa. Ja, allihopa. Ingenting. Ja. Selma klappar lite, Selma. Du skrev på din Insta-story att du hade kraftiga verkar i magen. Fick du reda på vad det var senare, eller gick det bara över? Det gick faktiskt bara över. Jag bara drog ut på det mer och mer och mer och mer, för att jag inte ville vara jobbig och för att jag ville åka hem från sjukhuset. Jättedumt ifall att det hade varit någonting allvarligt. Men jag tror att det var efterverkar faktiskt. Men jag har ingen aning. Det har i alla fall gått över och det är bra nu. Hur lång tid tog det ungefär att trycka ut Svea? Från att jag började trycka så tog det några minuter. Men om man pratar om
alltså från att vattnet gick så tog det 16 timmar. Från att verkarna började komma så tog det 4 timmar. Hur känns det nu när du har 2 flickor nu som du önskade för Selmas skull? Det känns helt fantastiskt. Alltså, det känns så himla, himla bra. Jag tror att de kommer... Nu är det bara 11 månader mellan dem. Jag tror att de kommer ha det så himla kul tillsammans. De kommer bli så tajta. Ja, det är jag helt säker på. Alltså, Selma är ju så kär i Svea redan. Hon går fram till henne och kramar henne och pussar på henne redan nu. Hon är så liten. Ja, det kommer bli super, tror jag. När fyller du år? Ja, jag fyller år den 7 september. Kommer aldrig föda barn, det låter hemskt. Alltså, ja, det gör ont att föda barn, men alltså... Jag vill ju inte skrämma någon med min förlossningsvideo. Att föda barn är en helt fantastisk upplevelse och jag rekommenderar alla att föda vaginalt. Men självklart så kan ju saker gå snett och för mig så gick det lite snett, men... Det är fantastiskt. Hur känner du efter allt som hände? Skulle du våga genomgå en till förlossning eller har allt skrämt upp dig? Alltså jag skulle säga att det har inte skrämt upp mig alls. Jag tycker att den här förlossningen med Svea var jättebra. Alltså allt gick så himla smidigt och lätt och ja, mycket, mycket lättare. Så att jag är faktiskt mindre rädd att föda barn en gång till efter den här förlossningen. Även fast moderkakan satt fast och jag fick lov att operera mig och jag förlorade en del blod. Jag känner så här, det kan hända. Det ska man vara beredd på. Men risken är ju inte så stor att det händer. Och nu har jag redan varit med om det en gång så jag tycker inte att jag borde vara med om det en gång till. Så att jag är mindre rädd att föra barn en tillgång. Jag är nyfiken på födelsevikt och längd eftersom att hon är tidig. Alltså hon var stor för att komma i vecka 35. Hon är inte alls liksom jätteliten. Hon vägde 2930 och längd, jag tror att det var 48. Nu dör mitt batteri, så det här var ju ganska en bra timing. Oj. Hopp. Det var inte barnet. Det var min telefon. Hon är här.